Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. För det första så var det, 3 poäng var väldigt, väldigt, väldigt viktigt för oss. Det var inget att hymla om. Vi spelade den här matchen som det vore vår SM-final eller en VM-final. Så att, att få 3 poäng var absolut det viktigaste. Sen går ju matchen i vågor. Det är, vi för en stundtals, Örebro för en stundtals. Sen är det ju 2, skulle jag säga, ganska nervösa lag i tredje perioden som... Som jag ändå tycker att det är lätt att säga när vi går vindande ur det. Men det känns ändå som att vi verkligen vågar försöka vinna den matchen. Och det är otroligt stolt att killarna kan ändå prestera den hockeyn de gör. I det läget vi pressade till och verkligen måste vinna matchen. Så att det, var, ja, det var jätteskönt. Okej, ja, god kväll. Om vi har 3-2 ledning i tredje perioden, då ska matchen stängas. De får ett vi går ju bort oss. Vi blir alldeles för långa i det läget och de får ett friläge. Det får inte ske i det läget. Vi måste lära oss att stänga ner dem. Sen 4-3 målet, då tycker jag, då tappar vi totalt markeringen framför mål. Jag menar, det är inte SHL-mässigt det. Där måste vi vara mycket bättre att rensa. Ja, vi skänker bort matchen. Vi har dem i 3-2 läge och vi har pratat om att bara stänga ner mittzon och vara smarta och allt vad vi ska göra. Så tycker jag vi skänker iväg matchen. Och det är synd. För jag menar, det är ju... Förutom powerplay, vi dödar av 4 minuter bra i första perioden och är starka där. Vi skjuter mer skott än motståndarna och mycket av parametrarna ska vinna en sån här match. Men så är det inte. Vi måste vara mycket bättre att stänga matcher. Det är ju ganska många matcher vi inte klarar att stänga och det är där vi förlorar på. Så att nya tag här nästa match, det är inte så mycket mer. Och vi kommer att analysera den här som vi gör med alla matcher, förbereda laget ytterst noggrant och komma igen. Tack!